Hej. Hej. Är du taggad? Yes. Nu drar vi till Barcelona. Ja. Hur mår du, mamma? Jo då, jag är hungrig. Är du hungrig? Jag har frysning. Jag måste äta. Nu kör vi. Nu är vi framme och väntar på bagaget. Och vi har värsta locket i öronen allihop. Det var sånt tryck på flyget. Och Camilla sitter utanför och väntar på oss. Jag har inte här denna bälte. Nej, men det är bara här där fram som behövs egentligen. Om ni inte vill ha för säkerheten så... Är det här inte ditt bälte? Jag orkar inte heller. Jag skiter i bälte. Vad är för liten kamera? Det är min lilla minikamera. Jesus. Det måste vara något skithotell eftersom man inte känner igen det. Det var ganska fint. Vi ska sova en natt. Det var ganska fint. Nu skulle du sett mitt hotell jag sov på en natt. Var det fint? I natt? Det var jättetrångt tydligen. Alltså det var jättefräscht. Men för jag är allergisk mot... Jag vill ju att allt ska vara modernt. Jag hatar såna här gardiner med så här tyll och brun och orange. Och blåa överkast. Det är som mig. Det låter som alltså, Emma. Det är det värsta jag vet. Jag går inte in där alltså. Nej, men så där Emma är ju som mitt bruna lakan på ett hotell. Det ska vara vita lakan. Det första jag gjorde slet av överkastet och gömde det i garderoben. Jag håller på att stänga den där. Nu har vi kommit till hotellet. Visst är det fint, Camilla? Ja. Jättefint. Jag tar den där sen. Men jag vill inte ligga vid dörren i alla fall. Ska du ligga hemma? Jag måste röka. Och få en öl och... Men ska vi inte gå direkt då? Jo, det tycker jag. Vi behöver inte göra ordning också. Nej. Eller? Nej, jag behöver inte. Inte jag heller. Behöver inte göra så ordning. En ny flavor och just regular mojito. Vanlig mojito eller vill du ha med mango eller någonting? Mango, strawberry, passion fruit, peach. I can take a strawberry. Strawberry mojito. Peach, vad ska ni ha? Peach mojito. Leave over here yourself. Coca-Cola. Coca-Cola. Beer. Thank you. Thank you. Du tar tapas. Det är en drink mojito, som hemma. Men med någon extra peach typ. Hummus. Det kommer. Det är fine, okay? Yes, and... Ska inte du ha glass? Nej. Jag fryser. Ja. Blå? Yes. Men det är såna där. Så det är så här godisglass. Godis. Okay. Det blir nog gott. Vill du inte ha en min kalla? Det passar. Vad är det där? Man ser det. Nej men gud mamma! Smugge, vilket tråkigt jobb! Nu är jag fattat vad hon håller på med riktigt. Vad? Vad städar hon inte här? Nu är vi tillbaka på hotellet och nu ska vi typ sova. Båten går 2 imorgon. Så nu ska jag bara redigera den här vloggen och sen sova. Godnatt! Hejdå!